Där bor vi. Och här har vi det här paradiset. Tror du Malin kan blåsa upp den? Ja. Visst har du en fotbollsdräkt? Mm. För där har vi en som Delin kan ha. Ja. Men kolla vad Delin har. Delin har en. Ha. En och en nolla. Ja. Ja. Vet du vad det betyder? Ja. Det betyder 10. Ja. Och så har Delin fått blöjor. Ja. Fotbollsblöjor som hon redan har. Superbra ju. Mm, för i sommar då är det fotbolls-VM i Ryssland. Mm. Visste du det, Eddie? Nej. Inte jag henne. I Tyskland är jättelångt bort. Vad sa du? Långt bort. Ryssland är långt bort. Ja. Vad kollar du på nu, Ine? Ja, men Elina håller på att visa vad man kan få på Librappen. Såna här klågula Sverige-grejer. Mm. Till exempel om man vill ha en sån Sverige-dräkt som Delin hade. Då behövs 6 kampanjkoder. Jag vill ha lite mer sånt där. Mm. Sen tröja och keps också 6 kampanjkoder. Och hur får man kampanjkoder? Man skannar koderna på blöjpaketen. Mm. Man köper de här blöjpaketen som är med fotbolls. Tjosan. Där är det mamma och pappa där lite. Och så kan du läsa för mig. Ah! A-E. Mm. A. Mm. 43. 43. D. Ska vi se här. Din kod Lina. Har nu registrerats. Snyggt! Yes. Så, den här videon var i samarbete med Libro. Och vill ni också ha såna här fina fotbollskläder så får ni gärna gå med i Libro-klubben och samla såna här koder som vi förklarade förut. Då kan man nämligen hämta ut såna här fina fotbollssätt och massa andra olika härliga fotbollskläder. Så ett tips är att göra det. Tack för att ni har tittat den här veckan. Ses vi nästa. Hej då!